Där är vi live med vår första Ask the Coach livesändning här med Golfway. Och det är fantastiskt kul att vara igång. Vi ska se här, och det verkar inte vara... vi ska se, vi gör sådär. Ja, och... jag tänkte bara se här om vi kunde vänta och se om det är hur många som är online och kikar. Där ser vi ju faktiskt den, ja. Mikael, vi kör på här, tänker jag. Så hoppas vi att det trillar in lite folk allt eftersom. Jättekul att du kan vara här, Mikael. Du jobbar ju idag som golfcoach och sportchef på Alingsås golfklubb. Och tidigare så har du själv spelat tävlingsgolf eller proffsgolf. Saknar du spelet ibland? Ja, det är klart jag gör. När det går bra, om man säger så. Det är ju ett fantastiskt spel. Och det är ju så, när man spelar nu så gläds jag ju mycket mer att bara få spela golf och inte ha de kraven. Att man accepterar att man slår några dåliga slag emellanåt, det spelar inte så stor roll. Men tävlingsmomentet är ju väldigt speciellt och väldigt, väldigt roligt. Så det kan jag sakna stundtals. Resandet inte så mycket, men tävlingsgolfen saknar jag. Vad är det i tävlingsgolfen som du saknar? Nej, men det är att man får liksom ut och tävla mot sig själv hela tiden. Man får liksom, det är inte ett krig med en själv, men man får ju verkligen ut där och försöka prestera bättre än sist varje gång. Man vet ju sina styrkor och svagheter, och på något sätt där så liksom är det ju en helhet att bygga spelet runt sina styrkor och sen då jobba på svagheterna, men sen kunna mäta sig mot andra är också fantastiskt roligt. Och det är ju det, jag är uppvuxen med det både i golfen och i hockey och i fotboll, och tävling då för mig har alltid varit roligt. Så det synd blir det ibland nu, seriespel och klubbmästerskap och så, men inte mycket mer än det. Du nämner några olika sporter där. Hur ser du, som du har varit aktiv i flera idrotter, hur skulle du jämföra golf med andra? Vad är det som skiljer på det stora hela? Det kan man ju inte säga, men varför tror du att du valde golf och inte hockey eller fotboll? Ja, om man ska vara ärlig nu då, så valde jag ju faktiskt golf för jag kom med i landslaget ganska tidigt. Och så var det hockey och golf som var mina största passioner. Och då blev det att bli mer och mer resa med golfen då på vintrarna, och ville inte skada mig. Så att hade jag varit lika bra i golf eller i hockey, så hade jag nog nästan valt hockey just då. Men jag är väldigt tacksam för att jag valde golf, och det är ju en fantastisk sport alltså på många, många sätt. Ja. Lite synd är ju just det här lagmomentet som jag älskar i hockey, men det får man ju ibland när man spelar i landslaget då, så spelade vi ju nordiska mästerskapen och Europamästerskapen och så. Det var ju väldigt, väldigt roligt alltså. Ja. Det är väl därför som seriespelet är så populärt även bland proffsspelare som gärna kommer hem till Sverige, om inte det krockar med en större tävling, så kommer man gärna hem och är med i laget igen, och det blir lite gott tugg och som man säkert saknar ute på touren, kan tänka mig. Ja, och det var ju liksom oftast höjdpunkten på året. Jag kommer ihåg, jag hade ju flera sådana partners som jag ofta blev upplottade. Det var Oskar Modin, min barndomskompis, och jag, vi har ju liksom vuxit upp på golfbanan ihop då. Oavsett hur dåliga vi var liksom i formen inför seriespel, så lyckades vi alltid på något sätt. Vi kunde varandras spel så bra och tugget då liksom när man väl spelade. Så vi
lyckades ofta väldigt bra just i lagsammanhanget och får samma bäst par. Så ja, det är fantastiskt roligt är det. Ja, härligt. Det var lite gott inledningssnack där. Vi hälsar alla jättevälkomna till vår första livesändning här med det vi kallar Ask the Coach. Och vi hälsar Idis Mikael Detteberg Ymstedt välkommen också. Tack så mycket för att du tar dig tid. Tack. Och var med här och utsätter dig själv för en sån här sak som en livesändning. Det är bra det. Vi har fått in en hel del intressanta frågor från våra läsare och våra följare. Och jag tänkte att vi sätter igång här med den första. Och ska se om jag lyckas lägga in den här så ser man vad vi snackar om. Och det är alltså det är Tobbe som skickade ett meddelande till oss på Facebook där han beskriver som jag tror det är ett ganska så vanligt fenomen framförallt i puttar som vi ska prata om här men sedan även i andra delar av spelet. Men det Tobbe beskriver det är att när man ställer upp sig och det faller åt höger, alltså för en högerspelare så faller det från vänster till höger. Och han vet att det är ungefär en decimeter som han behöver hålla upp. Och han siktar en decimeter vänster då om hålet. Mm. Men lik förbannat, när han slår putten så precis i tillslaget så är det precis som att putten får ett eget liv. Och styr om till att slå bollen rakt mot hålet. Vad är det som händer? Det är ju ganska vanligt, känner ju igen det också, det har jag ju varit med om. Och jag har ju läst flera av puttgurus böcker och även mentala coacher och så här. Och det är ju, ögonen har ju en tendens, alltså bollen, klubban dras dit ögonen ser och när det är lutar man ser hålet. Och för mig, vad som funkar, och jag vet även många andra spelare, att försöka ha vad som kallas ett låtsashål, imaginary hole, som Bob Rotella säger, att försöka slå det som det är en rak putt. Så att man hela tiden är en rak. Så om du ska hålla upp en decimeter, att du för hand är det ett låtsashål en decimeter vänster om hålet, så försöka slå putten mot just det hålet. Ja. Och låta fallet ta över. För ofta så blir det, även om man säger en decimeter, så litar man inte riktigt på det och slår den istället mot hålet. Så ganska enkelt tips då som funkat för mig och jag vet många, många andra. Så att låtsashål, man tar en punkt helt enkelt där man tror att den så mycket man behöver hålla upp och låta den falla. Låta den falla, okej. Okay. Så det med att skapa ett låtsashål och fokusera på det istället. Och att alla puttar, att man puttar som alla puttar är raka istället då. Och hela tiden försöka hålla sig till samma stroke så att man inte slår upp och ner då istället med lutning. Det där är ju, det kan jag relatera till. Det låter som att det skulle kunna funka. Hur är det då? För det känns som att ibland så kan man uppleva liknande fenomen när man ställer sig på till exempel ett par tre hål och flaggan är antingen långt ut på vänsterkanten eller på högerkanten och det är säkert att slå ett rakt slag mitt på green. Men där är det någonting som gör att man i svingen slår bollen mer mot flaggan ändå, trots att man har ställt upp sig till mitten av green. Är det samma som händer? Ja, lite skulle jag väl säga. Det är ju samma där. Jag har ju bara fått det berättat för mig och upp egna känslor och läst om detta då. Och då är det ju att fokus, alltså är det fokuset där, och i det här fallet då så är fokuset, om pinnen står ute vänster så är det okej, inte vänster, inte för mycket vänster. Det är det som tar över då, istället för att ha ett väldigt tydligt mål vad man ska göra. Att man tar ut en tydlig target och det spelar ingen roll om det är vatten vänster eller om det är ingenting där. Att man fokuserar helt enkelt på en punkt dit man vill slå och det är det enda som spelar roll. För börjar man, det vet ju alla som börjar spela golf, tänk inte på vattnet vänster eller någonting och så slår man inte vänster i vattnet. Ja. Och det blir då, hjärnan hör ju vänster vatten. Ja. Så att man hör inte. Nej, precis. Nej.
ta ett tydligt beslut och hålla dig till det. Och det, man kan ju inte göra mer än att försöka göra en så bra sving man kan. Men nej, var tydlig med ditt beslut innan. Ja, ja. Vi kan ju visa en, vi har precis fått in en kommentar från Fredrik Aldén. Den skriver att du Mikael, du har ju lyckats bra tillsammans med Erlandsson två år i rad och du försvarade ju din titel här för, var det en vecka sedan? Ja, något sånt. Där ni spelar, när ni just spelar i lag, det som du sa tidigare att du saknar lite. Och här har du då vunnit en väldigt prestigefull tävling två år i rad tillsammans med Martin Erlandsson. Är det, tror du att det är det här gamla tugget som kommer tillbaka här då? Som rolig Fredrik skrev där, han var köpt för att få skriva här nu. Vi ger mig lite cred där. Det är säkert, det är ju fantastiskt roligt och det är en ganska tacksam spelform, bästboll också. Yeah. Man inte spelar så ofta, att ha en annan man kan stötta sig mot när det börjar gå lite vilt till då. Och Martin är ju en oerhört skicklig golfspelare, så att det är ju en tacksam partner. Så vi har ju lyckats väldigt bra och de här två åren att kombinera. När jag missar så spelar han bra och liknande då. Men ja, jag tror, alltså jag vet just i bästboll att det är en väldigt bra träningsform också. För man kan slappna av på ett annat sätt. Och oftast så när man räknar upp skåren efteråt var i alla fall för mig att det var sällan man spelade dåligt. För du hade inga direkt krav på dig själv. Nej. Det här just med att missa. Man missar ju och så får den andra ta över, tänker man ju då. Då får han sköta det, men det är väldigt bra spelform för alla att gå ut och träna och spela bästboll. Ja. Mm. Ja, det är bra. Det är grymt kul att ni lyckades försvara titeln. Det är härligt. Vi kan göra så att vi hälsar några nya tittare välkomna här. Och vi håller alltså då en livesändning där vi snackar med Mikael Detberg Instedt om lite blandat så här långt. Och är det så att någon av er som tittar så får ni jättegärna skriva en kommentar, ställa en fråga som vi då kan plocka Mikael på här direkt. Men vi gör så att vi går vidare på frågorna som vi fick in innan här då. Och då hade vi en till från Patrik som då skriver att han skulle vilja ha bra tips på puttövningar, vad man bör träna på. Han känner inte riktigt att han får koll på sin puttning, utan han tappar ganska mycket slag där. Vad skulle vi kunna ge Patrik? Det jag ser i alla fall generellt när jag har kurser och lektioner, och så är det ju brist på grunder som är stora delar av spelet då, men i puttning är det oerhört viktigt, framförallt på när vi har korta puttar närmare hål, att vi har bra sikte. För har vi dåligt sikte så behöver vi en manipulation av antingen bladet eller spåret för att få den mot hålet då. Och ju kortare putten är, ju kortare tid har man ju fixat till det. Därför är det många som säger att nej, men det är, när jag kommer lite längre från hål så har jag inga problem. Men då blir man också, om man inte koll på siktet, så blir det ju en manipulation som sagt. Och då blir man ju ofta en sån här streak-puttare. Att ja, den dagen när liksom det sitter, man har perfekt manipulation den dagen och löser det. Mm. Men har du då en manipulation så är det svårt att göra det om och om igen. Så att det jag skulle börja då med övningar just är ju alltså enmetare och bli stabil därifrån. Vi vet ju med Shots Gain, bland annat en bok Mark Brady som just är statistik, och där sätter ju de torspelarna nästan 100%, 99,7% tror jag det är, något sånt där. Ja. Och kommer de utanför 2 meter var ju 66% och 3 meter så har de ungefär 50%. Så att även de bästa... Kan du dra liknelsen där med en 18-handikappare från till exempel 1 och 2 meter? Hur mycket skiljer det? Nu kommer jag inte, men 90 är hans forskning då, eller hans statistik, så är 90... 89% på en meters. Ja, och sen så går det ju ner, jag
kommer inte ihåg, men det är väl 60, närmare 50, ja, något sånt där på 2 meters. Men ja, strunt samma, det är i alla fall att det är ju flera faktorer som spelar in då. Det är ju både hur greenerna ser ut på en hemmaklubb. Ja. Det och flera olika saker. Så kan man bli bra på en meter så kommer du kunna slappna av i flera andra delar av spelet. Alltså närspelet också. Att du inte känner att du måste vara en decimeter ifrån hål för att känna dig trygg. Nej. Så att sikte där, att lägga sig, jag har såna här siktpinnar, eller man kan lägga två klubbor som är räls. Ja. Vad är det du håller där då? Det här är, ja nu blir det lite reklam här. Alignment Pro. Ja. Jättebra verktyg, de kan man använda på flera sätt. Men för att, det är faktiskt väldigt är passande, Mikael, för vi har precis fått in dem här, det var en försenad leverans. Okay. Så Alignment Pro finns nu. Och de är bra, den finns ju även för att sätta upp i, för att kolla av stroket. Yeah. Som är en faktor också då i leverera klubban rakt. Men lägger man ner de här som är räls mot hålet så kan du lätt se ditt spår. Och även den här använder jag väldigt mycket. Vet jag inte om du just ser det. En putting mirror. En puttspegel. Ja. Jättebra för att kolla av sikte. Då kan du ju matcha ditt blad här med riktlinjen. Ja. Och du ser ju ögonen över bollen. Och du kan även sätta upp peggar eller liknande här för att se bollstarten då. Just det. För det är skaffa verktyg som hjälper en att de ger feedback. Få feedback. För att det golf är så mycket känslosport. Och när man bygger golf på känsla, det går inte. Det är ju helt omöjligt att säga, ja, vad var det som gjorde att den missade vänster? Och så säger personen, nej men jag slog den höger. Ja. Men så står personen i fråga och siktar väldigt mycket höger. Så egentligen är det ju helt felaktigt. Och då är det ju en ideologi där att ja, man tror att man gör på ett visst sätt. Så skaffa bra verktyg för feedback. Gör ju träningen mycket roligare också. Ja, precis. Om vi ska då sammanfatta för Patrik här, bra tips på puttövningar. Ja. Ska vi säga... Iväg lite där. Ja, men det är okej. Okay. Men är det... skulle du säga då att det är bra... Alltså, skulle du säga att det är bättre att fokusera på korta puttar och kanske bollstarten för korta puttar? Bollstart och korta puttar, absolut. Men en meter och sen så längdkänsla. Alltså, fasta, bygga upp en zon. Man kan sätta peggar med ja, en halv meters mellanrum och så sätter upp ett avstånd 3, 5, 7, 9 meter kanske. Så man ska få bollarna innanför den här zonen. För kan du då skaffa dig en bra längdkänsla och bli trygg från en meter så försvinner ju antal treputtar. Och när du väl kommer nära så kanske det enputtarna kommer också då. Ja. För det går ju hand i hand. Sitter inte i de korta puttarna sätter man väldigt mycket krav på att komma väldigt nära. Med de långa puttarna. Så bygg upp det från korta puttar skulle jag säga. Och då är puttspegel för att kolla sikte. Och där kan man ju då använda peggar eller köpa en puttgate. Och de här alignment då. Kan ju använda klubbor också. Det funkar ju. Ja, okej. Okay. Patrik, vi hoppas att du hörde det. Sedan så har vi en fråga från Claes. Ska se om jag kan få upp den här då. Det är någonting som jag tror ganska, det händer ganska många golfare. Men sedan så kanske man inte riktigt vill prata om det. För man tror att, att det kanske är något fel på en. Eller att man är själv om det. Men jag tror att det är mycket vanligare än vad vi tror. Och det är det här att när man ställer upp sig till bollen så är det någonting i kroppen som gör att det låser sig helt enkelt. Man kan inte riktigt prestera den naturliga eller den fria golfsving som man vet att man egentligen kan. Så jag tror att Claes beskrev det till oss så här att om man ställer upp sig och slår på en kotte till exempel så då funkar det hur bra som helst. Men då när han ställer upp sig och ska slå på bollen så låser han sig i kroppen och hans baksving blir mycket kortare, vilket då påverkar att han slår ganska så kort jämfört med vad han vet att han är kapabel att göra. Vad är det som händer här i golfare? Ja, alltså skulle jag gärna se det här framför mig då också, få lite live där då. Men
vanligt i alla fall som händer när man låser sig lite på banan. Ja. Ofta är ju man stressar upp sig så tempot går upp. Och jag kan relatera till mitt eget spel. Jag hade ofta svårt slå drives när det var väldigt smalt. Att jag blev spänd helt enkelt och försökte egentligen styra ut den. Så då var jag medlem på Öjare på den tiden och då hade vi Kjell Enager som är väldigt duktig föreläsare och även var golftränare på den tiden då. Och han hade i sin tur tränat Faldo som hade ungefär samma bekymmer. Och enkelt råd men som funkar oerhört bra för mig var att fokusera på något helt annat då. Och det här är i fallet tempo, ett tempoord. Okay. Och passande då när vi har golfway här, alltså någonting som man kan repetera för sig själv, att det blir golfway. Så någonting som man inte kan skynda på, det blir väldigt tydligt om man skulle skynda på det. Liksom golfway. Och du kan hitta på vilket ord som helst men nej, och för då släpper du fokus på något annat, att det är mer okej, nu ska jag bara, målet med den här svingen är tempo, och du har svingar då som det här tempoordet, för det gäller att bryta mönster här, låter det ju som att han vet ju om det och han kommer ju, är han ännu mer medveten om det så kommer det ju, bara för att han är medveten om det så kommer det antagligen inte försvinna på första tio, utan fokus då släpp. Ja, för tekniken är, enligt honom själv här då, verkar ju bra. Ja. Så fokus här då på ett tempoord och liksom golf way eller vad man nu vad vill man använda för det. Ord. Ja. Och koncentrera mer på det och låta liksom släppa det andra. Det får bli vad det blir, men du, målet är egentligen bara tempo. Ja. Det, är då, det kan ju vara annat, men just låsningar och ta egna erfarenheter. Precis, det där kan ju också, det kan man relatera till kanske puttgips eller chipgips eller någonting där det sker en mismatch mellan hjärnan och kroppen så att säga. Kroppen gör inte riktigt det man vill. Där kan man ju också då kanske testa det. Och där skulle jag i och för sig också komma in när det gäller just gips. Jag erfarenhet av det, så att där är det börjar ju med dålig teknik i majoriteten av fallen. Det kanske inte finns någon forskning på alla fall av gips då, men har du en dålig teknik så till slut då ger ju det dåliga erfarenheter som sätter sig djupare då. Ja. Men det går ju inte och säga okej, men tänk positivt här nu och lugnt med en jättedålig teknik, för att det löser inte problemet. Nej. Men just när det gäller närspel där så skulle jag ju verkligen gå till en tränare och få en analys i alla fall och sen då kunna koncentrera på tempo, för det är ofta tempo går upp där också. Men jag skulle definitivt kolla upp när det är närspelet, tekniken den. Ja, nu var det inte det som, utan det var ju Claes, det var då fulla svingar då, men snöar vi i vägen. Tänkte, jaha, hur är det? Vilket är helt okej. Det kan vi göra. Då ska vi se, så har vi då nästa, då har vi Stefan som skrev till oss på Instagram, där han säger då att han har råkat ut för en skada, en handledsskada som är på väg att läka nu, men han har inte riktigt läkt färdigt ännu. Och det låter som att han vill gärna ut och spela golf. Han saknar spelet, men han är då rädd för att kanske att skadan ska slås upp igen så att säga. Så vad är det här, är väldigt, det är svårt. Vi är inte medicindoktorer här nu. Nej. Vad kan man? Man får väl gå lite på sunt förnuft där. Jag skulle ju absolut hålla mig från att slå fulla slag om man nu är rädd för skador och att det finns chans att det kan gå upp då. Ja. För det inte bara kan det skada, så att det blir en väldigt lång paus från golf och det kan ju även bygga in mentala spärrar, att det byggs upp en rädsla för att slå bollen. Så jag skulle ju tyvärr så får chippa putta. Ja. För att stärka upp det spelet. Nu har vi ju pratat puttningarna och
Perfekt träningsmöjlighet här nu att bli bättre på det andra delen i spelet. Men akta för att inte slå upp skadan ännu mer. Just det. Intressant. Vi har ni som tittar här, det är jättekul att ha er här och ni är hjärtligt välkomna till vår första livesändning med då Ask the Coach. Vi har Mikael här idag. Och är det så att ni kommer på frågor under sändningen så kan ni, får ni gärna skriva det i kommentarsfältet. Och när vi då säger detta så får vi in en intressant fråga här som vi kan visa. Och det är Daniel som undrar, vad är bästa sättet att förbättra sitt puttande och våga putta långt och inte gå för kort? Alltså hur ska man lära sig själv att låta bollen rulla minst fram till hål och inte lägga dem kort? Vad har du för tankar där, Mikael? Ja, alltså om man ser till mentalt här så skulle jag ju det vi var inne på innan. Att man blir väldigt stabil så man är inte rädd för att få en retur för det första. Ja. Och sen finns det ju träningsövningar. En klassisk övning som jag brukar använda mig av. Att du sätter upp tre peggar från 3, 5 och 7 meter, säger vi. Och så sätter du upp en pegg bakom hål. Kan vara en halv meter, en meter. Så ska du tävla mot dig själv. Att sätter du putten får du 2 poäng. Är du förbi hål men innanför den här peggen nu, om den är en halv meter, en meter bakom hål, att den är innanför det, får du 1 poäng. Men är den kort eller förbi, så är förbi peggen då, så är det minus 1 poäng. Så ska man upp till 10 poäng, så att man hela tiden strävar efter att försöka sätta den då. Ja. Men jag tror stenhårt på att bli väldigt, väldigt bra på korta puttar. För det är ofta där det här att man är rädd för att våga då slå den förbi hål. För att man vill inte ha en retur. Kolla, man ser de här som vinner tävlingar på tv. Väldigt sällan de droppar i puttarna bara. Utan de försöker sätta allt. Och då, ju hårdare om man säger att man slår den. Och framförallt lite kortare så faller den lite mindre. Så att... Ja. Det gäller ju att våga få en retur. Finns det någon, vet man, vad är optimalt så att säga? Hur långt ska bollen rulla förbi hålet för att inte gå för långt eller ha tillräckligt med kraft för att gå i hål också? Det finns ju, jag vet, det är flera olika studier på detta. Jag vet Dave Pelt som är ju fortfarande väldigt stor. Men var väl bland de första med riktig forskning runt det här. Ja. Jag tror att han har 2 feet som han säger, om det är 60 centimeter ungefär. Okej. Okay. Där kan man ju också lite logiskt, alltså är putten bara ramlar i så påverkas den ju mer av alltså ojämnheter på green och så. Ja. Men också så skulle jag inte rekommendera, slår du den 1,5 förbi så faller den knappt alls. Men då är det inte så lätt att den går i hålet. Nej. Så där vet jag ju, James Seekman har också, jag kommer inte ihåg om det är lite kortare där då, så att då blir hålet större också om den inte har så mycket fart. Så att, ja. Men i alla fall en 3-6 decimeter förbi hål. Bör man ha som riktmärke i alla fall. Ja. Intressant. Om vi då, tack så mycket Daniel för frågan. Vi kör en annan här då som kom in innan, och det var om man skulle välja ut 2 saker som man skulle kunna fokusera på. Alltså det är ju lätt att när man tränar att man vill förbättra allting i spelet, men om man tar en golfare som kanske har 10, 15, 20 handicap som vill få ut maximal effekt eller förbättra sitt spel så mycket som möjligt, vad tror du att de skulle, vad kan de fokusera på för att... Ja, första som jag tänker på är ju ett väldigt vist råd från Pete Cowan som är Henrik Stensons tränare. Och det han säger att för alla spelare, om du skulle åka iväg till en öde ö och bara få ett enda tips med dig. Just det. Och då är det att swing in balance, don't swing to stay in balance.
så att man svingar av den i balans, så att av den hastigheten man klarar av. Inte bara svinga för att kunna stå kvar och hålla balansen, utan i den mån man klarar av. Man såg ju tydligt när Tiger kom igenom. Det är ju aldrig någon som har kunnat svinga så hårt på en boll och ändå ha balans. Nej. Sen så, för är du ur balans så är det väldigt svårt att få ner klubban på samma sätt. Så att svinga i balans skulle jag till alla, oavsett om man är Henrik Stensson då eller om man är helt ny. Ja. Vad skulle en andra grej kunna vara då? Vilken del av spelet tror du att man kan få ut maximal förbättringseffekt i? Ja, det är ju tråkigt, men det är ju puttning, för att det är ju faktiskt så att, men kan du bli väldigt stabil på enmatchputta så tar man bort mycket annat om frustration och rädslor. Så att träna oerhört mycket enmatchputt. Så tränar du puttning, tränar mycket enmatchputtar för att skapa självförtroende. Du skapar ju självförtroende genom att sätta mycket puttar. Sen är jag ju medveten av att kommer du inte fram till green och inte får putta då, så spelar det inte så stor roll. Men nu hade vi två här och jag skulle säga då swing in balance och så bli kortputta. Ja. Man får välja två så. Ja, men det är bra. Tack för den frågan också. Jag vet faktiskt inte vem det var som skickade in den. Fortsätt skicka in frågor, ni som tittar här. Ni kan skriva i kommentarsfältet. Så plockar vi upp dem allt eftersom. Vi har en annan som kom in där man undrar, vad är ett bra sätt att värma upp på inför en rond? Och det är bra att man tänker i de banorna att man vill värma upp. Ofta är det så att man kanske inte har tid till det. Men vad skulle du säga? Vad kan man göra för att använda tiden på bästa sätt innan man går ut och spelar? Och här är ett tolkningsfråga då. Om man tänker värma upp de olika delarna i spelet eller kroppen. Alltså ser man på torerna så vill ju de ändå ha testat på de olika slagen innan att man går igenom i alla fall en hälften av klubborna i bäggen när man är på ranchen. Ja. Och avsluta skulle jag rekommendera med den klubban som man ska slå på första tee. Så att du, om du nu kanske inte har spelat banan innan då, men att har du gjort det så skulle jag rekommendera att avsluta sista slaget på ranchen och försök slå det slaget som du ska slå på första tee. Ja. Och sen samma där, testa några chippar innan, några olika lägen och här och kortputtar. Avsluta också precis innan du ska gå upp på tee att slå korta puttar så att du avslutar med att ha satt tre puttar innan du går ut. Det kan vara 3 decimeter puttar om det skulle vara så, men i alla fall att du har en positiv känsla när du går upp på första tee. På första tee, ja. Schysst. Vi drar på här för det kommer in frågor från höger och vänster. Och nästa fråga till Ask the Coach kom också från en Daniel som skickar in den. Och då skulle han vilja veta, vad kan jag tänka på i min uppställning för att få en så bra bollstart som möjligt? Första skulle jag ju kolla sikte. Det är ju grund nummer ett. Sen kan vi gå in och prata uppställning här, men det skulle bli, jag tror det kan bli lite invecklat och tolkas fel. Så att få bladet, är ju med en järnsjua, vet vi med Trackman, 75% av riktningen ungefär. Få det att peka mot målet. Så det man kan göra är sätta upp, återigen, såna här. Yeah. Yeah. Sätta upp de här 5 meter framför rangemattan. Yeah. Du kan börja med 3 decimeter emellan. Börja med korta svingar och försöka få den att starta genom gaten. Och sen då öka svingen. För att kan du inte göra det med korta svingar, då har vi ett problem med bladkontrollen. Just det. Och det där kan man väl kolla sikte och sätta upp gate för bollstart. Sikte och gate. Och det skulle man också då kunna göra om man vill förbättra sin bollstart i puttningen. Samma, ja, absolut. Samma process. Absolut. Vad bra. En av spelarna som du tränade är ju Sandra
Sandra Karlborg som är femfaldig världsmästare i long driving. Och vi har ju tidigare pratat om att i Sandras fall så har du sagt att hon har en väldigt naturlig rörelse i svingen som genererar mycket, mycket hastighet, och det är en av nycklarna till att hon slår långt. Men om man då som golfare kanske inte har den här naturliga fallenheten för hög klubbhastighet, vad finns det för någonting som man kan göra för att träna upp den? För det är klart det är mycket roligare att slå lite längre. Vad skulle du säga? Ja, det jag brukar göra och som jag tycker funkar för alla, det, och man inte ska köpa speedsticks eller någonting dyrt för att få igång det, så är vänd på ens klubba. Nu har jag ingen klubba här, men vi säger du håller i ändan där klubbhuvudet är. Ja. Och jag har en driver bakom mig. Man håller i klubbhuvudet istället för greppet. Håller i klubbhuvudet och svingar. Ja. Och lyssnar på ljudet, swish-ljudet. Väldigt ofta försvinner det ljudet redan i baksvingen, och att det är ganska så tamt ljud nere vid bollen. Ja. Lyssna och få ljudet 2-3 decimeter framför bollen. För att när vi har tagit bort vikten nu då, klubbhuvudet, så har du ju ingen gratisfart. Vikten, även om du inte använder kroppen, så kommer ju klubban få fart. Men när du vänder på den då så kommer det ju bli väldigt löst. Alltså det kommer ju inte få någon extra hjälp alls. Och då kommer kroppen naturligt att sätta fart. För det finns där hos nästan alla. Så om man bara lyssnar på ljudet då. Försök att få det framför bollen och öka så mycket man bara kan. Och sen kan får man låta så mycket som möjligt kan man säga. Precis. Ja. Och sen vända på klubban då, för då kommer ju tyngden, så att och försöka bibehålla samma ljud framför bollen då, att det inte slutar på vägen ner, och det blir ganska så naturlig övergång där. Om man får lyssna på ljudet där och sen ta en klubba, så blir det nästan aha för alla. Ah, jag släpper klubban alldeles för tidigt eller vad det nu kan vara. Okej. En sak som jag kommer på nu, och kanske andra som tänker likadant, är ju att när man ökar klubbhastigheten, så finns det ju en risk att man blir mindre säker, eller att man inte riktigt kan då träffa bollen lika bra. Är det alltid så att säga att när man ökar klubbhastigheten så blir det automatiskt att man kommer träffa sämre, eller behöver det inte vara så? Nej, alltså, så är det ju inte. Men om man ser i längd, här pratar vi nu då, så finns det ju, nu vet vi också mycket mer då med trackmans och liknande, att smash factor då, alltså hur klubban, bollen träffar på klubban. Får vi en centrerad träff, så har vi ju trampolin i klubban, vilket gör att bollen flyger iväg mycket längre. Yeah. Kontra att den skulle träffa, om jag ökar hastigheten lite och träffar bollen väldigt dåligt. Yeah. Så att det är inte alltid ett garanti att du ska slå längre. Men vill man öka klubbhastigheten, för det är ju potentialen för längd ökar ju. Så att där är det ju, testa med impact tape eller liknande, eller i en trackman, och se vad din smash factor är. Men, och även mät klubbhastighet, för det är också en, även om det känns snabbare, kanske inte alltid behöver vara det. Men det är en väldigt bra övning för att öka det. Just det. Och ni som kom in här nu, och den övningen som Mikael pratar om här, det är att man tar en driver, och så istället för att hålla i greppet så vänder man på klubban och håller precis då under klubbhuvudet så att säga. Och så svingar man allt vad man orkar och försöker bibehålla ljudet, så att ljudet är som högst nere vid då där bollen kommer ligga. Är det, det är en bra sammanfattning? Ja, precis. Ja, det var en bra sammanfattning. Kanon, då fick vi in en ny fråga här som går tillbaka till lite det mentala spelet. Och det är Adam. Kan visa hans fråga här. Adam undrar hur man förbättrar mentaliteten när man står över bollen och ska slå sitt slag. Och hur man får bort de negativa tankarna, vad man bör tänka på. Är det lite samma kanske som vi var inne där med tidigare, att man ska försöka tänka på något helt annat, till exempel tempo, eller vad skulle du föreslå? Ja, han förklarade ju ganska bra själv här hur man ska få bort de negativa tankarna och när man står över bollen och ska slå. Ja. Ja.
Pia Nilsson som är en väldigt duktig tränare, svensk tränare i USA. Hon är ju väldigt mycket för just, man har sin box då. Att när du står bakom bollen så sker ju alla beslut, att de är väldigt tydliga bakom bollen. Och när du kommer innanför och när du går fram till bollen så är det enbart fokus på vart bollen ska gå. Så att man inte står, man har en tydlig rutin att det kan vara, ja, kolla av hur lång tid det tar. För ofta fryser man ju vissa över bollen. Så fem, om det nu är 5 sekunder som man tajmar sig själv, då är det 5 sekunder ska ta varje gång när man kommer innanför sin box, när man kommer in till bollen. Men ta alla beslut tydligt bakom bollen. Bestämt dig för vad du ska göra. Och sen när du går in så låt det inte ta för lång tid, utan bara reagera på ditt mål helt enkelt. Så tydligt innan när du går in och 100% fokus. Vart ska jag och hur ska jag dit? Och bara slå så man inte står och tvekar och försöker bestämma sig över bollen. Det är det många gör felet. Finns det någon optimal tid där man... Nej. Att stå över bollen innan de här negativa tankarna kommer in? Ja, inte länge. Nej. Det jag kommer ihåg, nu kommer jag ju säkert ha fel tid här, men jag vet Ben Hogan hade någonting att han kunde bara koncentrera sig i, vad var det, 5 eller 6 sekunder, och då var det liksom när han kom fram till bollen så gick det rätt fort för att han skulle vara som mest koncentrerad. Men i början när man tränar detta, att det ska gå fort, du kan ju vara att man har, du har 2 tittar mot målet och när blicken kommer tillbaka till bollen andra gången så slår man. Det kan kännas väldigt slarvigt att man inte bryr sig. Men det är att då skapar du en rutin att det går mer på automatik istället för att du står där. Ju längre du står där musklerna spänner sig och du hinner tänka mer. Så att tydligt vad du vill slå för slag innan. Och när du väl kommer fram till bollen så är det bara fokus dit du ska. 1 eller 2 tittar mot målet och sen köra. Just det. Och förlita sig på det omedvetna då. Att jobbet man har gjort innan, att det sitter. Exakt. Ja. Tack Adam för frågan. Wow. Nu får jag hälsa. Det är Adam. Ja, kul. Ja, härligt att han tittar förbi. Vi snackade lite innan här Mikael om några saker som på något sätt är helt olika, men de hör ändå ihop. Det var rondanalys, ska det stå där. Ska se om jag kan skriva det igen. Sådär. Rondanalys, feedback, verktyg och appar. Mm. Ja. Dels för att göra, om man säger, både, framförallt då spelet bättre, att man spelar bättre, men kanske att göra träningen roligare, att göra träningen mer effektiv. Vad är dina tankar kring det här? Nu är det många saker här samtidigt, om jag tänkte vi dra på. Nej, men just att intressera sig av sitt eget spel genom rondanalys, att faktiskt veta om man blir bättre på någonting och vad är det som är det absolut viktigaste att förbättra. Har man 100 slag, okej, vart lägger man alla slag? För ofta så är det ju så att de slagen som är mest negativa är de man kommer ihåg när man kommer in. Så att då kan det vara när du slår 2 stycken dåliga drivar av 100, så är det, man kommer in, hade jag bara löst mina drivar så hade jag sänkt mig idag. Men då de andra som inte är så mycket fokus energi på, då kanske missade puttar eller missad chip reflekterar man inte ens över. Nej. Så att där är det ju att kolla, det finns ju appar, Golfshot vet jag bland annat, finns jättemånga tror jag där. Enkel analys där man kollar sin puttstatistik, missar man höger, missar man vänster på fairway, hur många fairway-träffar har jag, green-träffar. Så att man kan se över tid och sen då kan det lättare när man kommer till en pro och liksom säga så här ser det ut. Jag har 2,4 i snitt på puttar när jag puttar. Då har man ju i alla fall hum. Ja, där kan vi spara väldigt mycket slag istället för att tro att allting beror på om jag fixar driven eller inte. Precis. Hur jobbar du med feedback med dina spelare? Vad fokuserar ni på?
Det är ju väldigt olika skulle jag säga. Det är ju givetvis kunden som beställer, men över tid när jag har jobbat med den så får jag dem att inse vad det är som man behöver då. Om du ska sänka skåren, ofta är det ju att man vill slå bättre golfslag. Det första, nästan alla vill ju slå jämnare och finare golfslag. Sen då kan man ju givetvis gå in och prata randanalys, men ja, det är viktigt att separera de två skulle jag säga, men att man intresserar sig för sitt eget spel. Ja. Vi gör så här. Ni som tittar, det är fantastiskt kul att se att det strömmar faktiskt till golfare här hela tiden och lyssnar på dig Mikael, vilket är superkul. Och ni som tittar just nu, ni får jättegärna fortsätta skriva in frågor i kommentarsfältet här nere, så plockar vi upp dem allt eftersom. Vi har några minuter kvar, så knappa på så ska vi se om vi hinner med någon av era frågor också. Jag tänkte att vi tar en sista här som vi hade fått från annat håll, och då var det någon som tidigare inte har jobbat med en tränare. Han har inte tagit några lektioner tidigare med en tränare, men är lite nyfiken på att börja. Vad ska man tänka på som golfare? Alltså kanske, hur hittar man en tränare som passar? Vad är dina tankar kring det? Hur inleder man ett bra samarbete mellan en tränare och en spelare? Ja, alltså först skulle man ju, om man är väldigt intresserad och seriös med sin golf, så skulle man ju, precis som man anställer vem som helst, man kan ju skicka ut sitt CV. Vad är man intresserad av? Och det här vill jag uppnå. Mina ambitioner är det här. Och till fem, sex olika tränare, jag vet inte hur många, men att man får in den, vad kan den här personen göra för mig? Och att det finns ju en personkemi också där som är väldigt viktig. Och att man är väldigt ärlig med vad det är man försöker, eller vad man vill. För många tror ju att ja, jag måste bli bäst i världen för att jag ska ta lektioner. Det är pinsamt om jag som spelar en gång om året. Att vara bara ärlig. Nej, jag vill ha en quick fix här. Jag vill ha någonting som kan göra så att jag kan spela imorgon. Men då det här långsiktiga är ju att okej, man verkligen tar åt sig att okej, så här kommer det se ut om ett år. Det här är det vi kommer sträva efter, alltså som kommer från tränaren här nu då, att tränaren lägger fram det väldigt tydligt att så här kommer jag, det här är mitt mål för dig. Och att man som elev accepterar att det tar tid, att det är en förändringsprocess. Kroppen måste acceptera de här nya rörelserna. Vi var ju i Orlando här i januari och lyssnade på Cameron McCormick där med Jordan Spieth, tränare. Och då var det ju mycket frågor såklart om honom då. Och då var det just med hans puttgrepp. Att om han alltid har varit världens bästa puttare, och han sa ju direkt när han har varit riktigt usel. Men bestämde var ju han, Jordan själv, som testade då vänster hand under och puttade jättebra just de här dagarna när han hade ändrat. Och då sa ju de, bestämde att ja, nej, vi ska köra med vänster hand under nu, men det här måste du hålla ut nu i minst 8 månader. För att du kommer vilja ändra tillbaka när det kommer en dålig puttrunda. Och det är det många gör, att okej, man tar en lektion och så går jättebra den lektionen, och så några veckor efter så är sämre golf än man någonsin har spelat. Och då går man tillbaka till det gamla. Och då kommer man få samma resultat som innan. Så att förändring tar tid. Och det är där det är viktigt då att ha tränaren som förklarar att okej, det här är över längre tid. Nu kommer det vara jobbigt här i början. Och alltså att man själv är inställd på det mentalt, att man inte tror att nej, nu har jag tagit min lektion, nu är jag singelhandikappare imorgon liksom. Att man måste acceptera att det kanske till och med är ett eller två steg bakåt i början innan man ser en förbättring. Ja. Och att man är väldigt klar med okej, vad är det vi vill, vart är vi på väg, så att man kan se,
inte bara vart bollen flyger den dagen, utan okej, om det är något i svingen. Vi ser ju faktiskt att det är en förbättring där. Då har man ju lyckats med det. Sen så är det ju koordinationen att få bollen i hålet också. Just det. Det är faktiskt fler frågor som kommer in här, men vi måste tyvärr avsluta. Jag vet att du, Mikael, du behöver gå vidare nu, klockan 4 tror jag det var. Ja. Så att det var ett som har tittat på vår första livesändning med Ask the Coach. Jättekul, och ett stort tack till alla som har skickat in frågor, men också till er som har skickat in på e-mail, på Facebook och Instagram. Det har varit fantastiskt. Idag ska vi försöka besvara nästa gång. Vi fick in en sista här. Hinner du klämma in en fråga till, Mikael? Ja, visst. Det var bara teckningen försvann lite där, men testa ska jag se om jag har. Vi har Kjell Ove. Han skickar in en fråga här där han skriver: vart på range chipområde eller speltränar på banan? Där är, om vi pratar då träning, att det är ju helt och hållet vad det är man tränar på. Tränar du teknik skulle jag ju absolut träna på range och chip, och inte, för det är du på banan så blir det ofta väldigt resultatfokuserat. Ja. Oj, kommer jag tillbaka? Ja, nu är du med oss igen, Mikael. Ja, det ringde här. Nej, att det är resultatbaserat på banan. Och det är väldigt svårt att kombinera teknik med att hela tiden fokusera på någonting och spela på banan. Om det nu är att man jobbar på en teknisk förändring, så skulle jag börja... Eller resultat som vill förbättra sitt spel, så skulle du rekommendera spelträning på banan. Mm. Som vi pratade om tempo där innan, det är ju jättebra att göra på just banan. Det är ju typiskt då, som man skiljer på träna, gör man på ranchen, sen så kan man ju ha vissa spelövningar och liknande på banan, men att man inte går runt och gör massa tekniska förändringar på banan, för att det tar ju bort allt fokus. Vi pratar ju om det också, vart bollen ska gå. Så att man kan separera dem lite. När man går ut och spelar så spelar man. Och då visst, man kan ju träna olika saker på banan. Men det är ofta svårt för folk, för de vill ändå ha en score. Kanon. Tack Kjell-Ove för frågan. Och det var sista frågan. Återigen, tack alla som har tittat. Den här sändningen kommer ligga på vår Facebook-sida, så att ni kan titta på den sen igen. Mikael, ett stort tack för att du tog dig tid. Och tack för alla svar. Här igen. Nu ska jag säga, jag hör jättedåligt här. Jag vet inte, jag har fått fick dålig sändning här någonting. Ja. Hoppas att vi får förmånen att ta med dig i... Ja, det hoppas jag med. Stort tack för att du var med. Där avbryter vi sändningen. Ha det så gott allihopa. Vi ses. Ha det bra. Hej.